Och det var ju så även, kunde det vara en match, fan, vi vann med 5-2. Då hörde man Byk och bara zvn. Zvn. Det var jag, det nummer 7. Bara så. Okej, då hade du varit dålig alltså, då var det bara... Ja, det var ju så, vi vann med 5-2, så alltså, det var inga problem. Så, ja. Jag minns så väl, han kom en match och sen så här... Nonto. Four games. Jag tänkte, vad fan säger four games? Vad menar han med det? Tills you get fired. Okej. Ja, och så hade vi Sankt Petersburg dagen efter. Och jag gjorde mål där. Kom han tillbaka. Nonto. Now you got seven games. Då fick du respit då, för det är ett bra lag. Ja, fick man tre matcher till. Du berättade när du skulle välja tröja, hur det gick till. Ja, men då kom en fråga om vilket nummer jag ville ha. Då, jag tänkte du 17 och så. Oj, så är du helt knäckt. Jag fattar ju ingenting, men då var det ju... Valeri Shalamov, en av de riktigt jävla stora. Ja, alltså. Den största i stort sett i Cisco, men så då förstår jag. Vad fick du för nummer då? Ja, det var nummer 7, men ändå, det är ju också ett stort nummer. Den var ledig, för det är ju inte många tröjor som är lediga annars. Nej. Det hänger hela taket. Det är ändå bara kassatån också. Så, nej, det var stort. Det var roligt. Det är som skön Pello, för att han surrar ju så mycket. Säg något han kan säga, för vi får ju aldrig reda på det där. Det kan vara allt. Alltså, du förstår inte. Var får han allt ifrån? Jag vet. Säger att du är dålig eller säger ja, ja. Det kan vara allt från dålig till att man har ful bil och ful frisyr och sen så det ser ut som Alf. Men det är ju positivt. Det är ju veckans värsta. Jag vill säga grejer och jag sa, hur orkar du? Du dum i huvudet. Men du då? Ja, det blir ju lite sådär. Han har ju en klassiker med Renberg. De var ju rumspolare. Och han frågar ju mycket. I Luleå då? Ja. De har legat på hotellrummet och släkt Remer ville sova. Så jag bara, du Remer. Brindemore, han stor näsa. För helvete Pelle, lägg dig och sov. Du. Alltså nu vill jag sova. Du. Så Brindemore, han är kung. Sov. Han är ju alltid pigg. Alltså, han tycker stomma för mig. Men de är lite, är de lättretare Abbots? Alltså de har ett jäkla tempas. De kan ju småslåss utanför bussen efter en match för att han inte fick någon pass där av Chris. Och... Mellan varandra alltså? Ja. Det är helt otroligt alltså. För när vi hade... Du berättade någonting om, det var någon träningsmatch ni har haft mot Leksand va? Ja, i bussen efter då. Ja. Vad var det som hände då? Ja, men vi satt i bussen och åka till hotellet då. Så ser jag som... Jag satt vid bakdörren och så ser jag Cam komma och... Och Chris han flög som en vant. In i bussen? Ja, utanför. Ja, då var de i toke, vet du. Sen pratade de inte varann. Sen dagen efter, då började de ordna upp sig lite grann. Började tina upp ja, lite grann. Ja, det var någon pass han inte hade fått. Man tänkte, men herregud, vet du hur mycket man har fått slagits då? För alla pass. Ja, jag tror det. Och det var så roligt. Roger Römer berättade, de hade varit på en skola. Skulle, på en kväll, det var lite innebandyturné. De skulle lägga straffar. Då hade som Roger berättat, det var ju 12-14 år, att som, ja, låt dem sätta en. Hey coach, we're gonna win this. Bara, det var som inget. Men Roger sa, ja men det är som, förstår du, det är som, ska vi bara vara här och leka. De bara gick in och matade, det var inget snack. De är ju sådär. Vad gjorde du under de lediga dagarna? Vi åkte upp till Kitterfjäll och körde skoter. Rensade lite. Ja, det var roligt, vi var fyra från laget som var uppe. Ja. Mm. Och vem körde snabbast? Ja, Fransson tyckte han körde snabbast, men jag kan inte... Du kan inte godkänna det? Jag kan inte godkänna det. Och Eide Parma kan inte ta med en Uppsala-bo, för han körde fast på leden. Okej. Okay. Alltså, jag aldrig det tror jag inte ens jag är totalt obekväm med skotrar, men det tror jag inte ens jag på leden. Med. Så Eide, vad gör du? Han hade en gammal 10-10-hjälm, minns ni dem? Ja. De här krukorna. Alltså han såg ju, vet du, kom och hjälp mig. Vet du. Vi var ute i 4 timmar och så efter ett tag. Han bara, gud vad kallt det. Då hade han inga sockar. Ja, men alltså, du förstår ju. Han kan inte